Hej och välkomna till 2024:s första vlogg. Jag får boka biljetter till Bali. Jag har alltså signat en ny lägenhet. Envy. Kan ni fatta att det här är årets allra första vlogg? Hej och välkomna till 2024:s första vlogg. Sjukt, nytt år. Jag har alltid en liten märklig känsla i kroppen när man startar ett nytt år. Jag önskar jag kunde börja den här vloggen med att säga jag är fett taggad. Men jag är det och det kommer komma. Men de senaste dagarna har jag känt mig lite orolig och ängslig typ. Sovit konstigt, drömt mycket. Vart lite så här ångestfylld. Men sen när jag pratar med mina kompisar så känns det som att det är många som upplever liknande känslor. Så ingenting jag oroar mig över. Allt är skönt att höra att man inte är ensam. Det betrycker en lite. Men det här är i alla fall årets första vlogg. Och nu ska vi köra igång det här året. Och det är mycket som ska hända. Tack för att ni är här. Som vanligt. Och jag vet ju också att det är en del nya här på kanalen. Vilket är väldigt, väldigt kul att se. Nu kör vi. 2024. Vitamin D, vitamin C och magnesium. Alltså, se på det här vädret. Dagens outfit. Det är seriöst snöstorm ute idag. Så jag måste bunkra på med kläder. Jag önskar att det var annat väder så att jag kände mig taggad på att göra mig i ordning. Men alltså helt ärligt, det här vädret får mig att bli trött, omotiverad och allt dåligt man kan känna. Gud vad positiv jag är nu. Men ni fattar grejen, alltså det är inte kul att sminka sig och göra sig snygg för att 5 minuter senare komma ut och så är man bara helt pisseblöt i hela ansiktet. Så känner jag. Jo, nu ska vi ut. Och, men vi vet inte vad vi ska göra. Men vi känner trots vädret att vi behöver ta oss ut och göra någonting mysigt helt enkelt. Ja. Nu är jag skyddad, förhoppningsvis. Där står hon lika. Det ser verkligen ut som två stora svampar typ. Jennifer har lånat min svarta jacka som är likadan som den här. För de har så bra luva. Jag sa att vi ser ut som två stora svampar. Det är sån himla pudrigt snö. Ja, det blev ju faktiskt väldigt fint ute. Jag har stått och beklagat mig i vloggen över att det är sån jävla snöstorm. Våra byxor är helt snötäckta där nere. Ah! Winter Wonderland. En lyckans lax. Lägg till. Om vi ses här också god. Fast jag tror att jag tar en laxokado. Vill du ha någon juice eller? Just det. Den måste man bli frisk av. Nu håller vi på att boka biljetter till Bali. Nu ska vi se om dina står som tagna då. Det borde de ju göra. Ja. 19B är instabilt. Okej.
exciting. Gud vad den laddar. We are booking the trip. We are booking the trip. Ja! Bokat! Då var det gjort. Ja. Flygbiljetterna bokade. Ja. Tagit. Så nu kör vi. Bali. Jag är så hungrig nu va? Bra. Mumsigt. Oj, är det ost där? Eller vad är det? Typ crème fraîche. Oj, vad trevligt. Din såg faktiskt roligare än vad min gjorde. Roligare ut. Alltså vi är fortfarande så nedkylda från vår promenad. Så nu ska vi sätta på lite god kaffe. Också 10 minus ute typ. Let's make some coffee. Coffee in the morning. Coffee, pour it. Pour it up. Det känns som att det blandas med när man häller mjölken först. Ja, du är inte dum du. God morgon och välkomna till en ny dag. Keppen är med, skål. Jag har varit vaken i typ en timme och ska nu ta tag i det här stöket. Och ut i diskmaskinen, för Felicia är på väg hit. Vi ska käka lite frukost och så ska vi ha lite uppstartsmöte. Jobbmöte. Jag vet inte om jag har sagt det till er, men jag och Felicia jobbat tillsammans och har gjort sen i somras. Och Felicia jobbar som min agent, som man så fint säger. Och hon är även agent till Filippa och Alice, så det är jättekul och jättefett. Och jag känner bara att jag är så, jag tycker det är så nice att bara kunna ha någon att bolla med. För man kan känna sig så himla ensam i det här jobbet, så skitkul och jag är skittaggad på 2024 och få jobba med, alltså det är ju dröm att kunna jobba med sina bästa vänner. Vem vill inte göra det liksom? Så, hon är på väg hit, jag ska röja i köket, fixa lite frukost. Vi ska sätta oss ner, gå igenom lite saker och sen ska vi till gymmet och ni ska med. Nu ska vi gå och träna. High five. Ser du bara? Jag ställer upp dig här. Glasögon, vad är de nu då? Nej, vi pratade aldrig efter nyår, vi bara smsade. Ja. För det var ju tydligen väldigt trevligt. Ja, hade skitkul. Faktiskt. Har du träffat en massa killkompisar som du kände sen förr och skrev, sa du? Ja, exakt. Ja, men kolla här. Oj. Det var låg utanför dörren. Men är det från något samarbete kanske? Nej, det tror jag inte. Men som skickar blommor. En hemlig beundrare. Ja. Nu ska vi se, det var väl paketerat i alla fall. Jo, men det är klart, det är ju minusgrader ute. Ja, jo, det har du rätt i. Oj, vad fin. Oj, vad fina.
helt vitt och det är så fräscht nu på vintern. På vintern? Ja. Åh, det luktar bajs. Det är rosor. Ja. Mamma, det luktar gödsel. Ja, men det kan hända. Det är ju rosor och liljor. Jättefin var den verkligen. Min kära mor, hon är god hon. Jo, alltså nu då är jag... Det är inget ljus. Nu är jag hemma igen. Jag och Felicia körde ju ett litet träningspass. Kunde dock inte... Jag tycker det är så jävla svårt. Och jag vill gärna vlogga mer när jag tränar och gör såna saker. Men jag tycker det är så svårt att göra det när det är mycket folk på gymmet. Också av respekt gentemot andra. Jag klarar knappt att liksom ha uppe kameran när jag är ute och går själv. Även fast jag bara filmar på mig själv. Så det är någonting jag jobbar med, så att säga. Men när det kommer till att det är massa människor runt omkring mig, där är jag inte bekväm. För att jag vill inte heller att de ska komma med på mina vloggar om de absolut inte vill det. Och jag förmodar att de flesta som är och tränar absolut inte vill hamna på någon annans vlogg. För det hade inte jag velat. Så... Det är lite svårt att vlogga på gymmet. Jag får nog helt enkelt passa på när jag är... Vissa tider på gymmet är ju bättre än andra. Men nu kommer vi typ mitt i lunchruschen. Och det är ju aldrig bra när det kommer till folk. Nu ska jag få i mig lite lunch. Och Hugo lagade en tonfisksallad igår som jag är väldigt taggad på. Så det blir det till lunch. Jag och Felicia hade ju... lite möte i morse och hon hade då gjort en förberett en presentation till mig där vi liksom gick igenom mål och så för 2024 och fan vad det hjälper att få se saker visuellt. Alltså nu gick vi igenom väldigt mycket så här siffror och sånt, så egentligen ganska mycket tråkigt men samtidigt någonting man måste gå igenom om man vill jobba med det här. Det är ju bara så det är liksom. Men så ja, det hjälper verkligen att alltså visualisera och få det visuellt framför sig. För det gör också att jobbet känns lite mer verkligt. För ibland kan jag ju bara, vad fan håller jag på med? Vad jobbar jag med? Men ja. Så det var kul, det känns bra. Här har vi min salat. Idag är det, by the way, fredag. Nu ska jag bara hitta mitt stativ. För jag ska ju då avslöja en väldigt rolig nyhet nu, tänkte jag. Jo, idag är det ju fredag. Jag däremot har en vit månad i januari. Och det är nog första gången i hela mitt liv som jag har en vit månad, tror det eller ej. Men jag älskar ju att, ni vet, gå ut och ta en öl lite spontant. Ta ett glas rödvin. Den grejen. Men nu har jag bestämt mig för att ha en vit månad. Och Jennifer har det, Emilia har det, Ingrid har det. Så vi är flera som kör. Och så ser ni hur mörk jag har blivit i min hårbotten. Men det här är också den tiden jag är som absolut mörkast. Sen på sommaren så blir jag liksom skitblond. Däremot tänker jag nu inför Bali. Jag har ju... Ni som har följt mig ett tag vet ju att jag förr slingade i hela min hårbotten. Men att jag sen ett år tillbaka slutade med det och bara lagt liksom slingor i längderna, just för att jag gillar den kontrasten att ha lite mörkare i botten och ljusare här nere. Men nu känner jag typ inför Bali att jag vill alltså maxa fräschheten. Jag vill fixa mina bryn. Jag skrev faktiskt till Allan och sa det att jag vill nog faktiskt lägga, kanske inte jättetätt men ändå lite slingor så att det blir lite ljusare. Sen kommer ju också solen göra sitt såklart i Bali. Jag känner bara att jag vill maxa fräschheten. Men nu till en annan sak som händer först Bali. Och till en annan sak som händer en dag efter att jag har kommit hem från Bali. Då får jag nycklarna, alltså jag längtar till att berätta det här. Då får jag nycklarna till min nya lägenhet. Jag har alltså signat en ny lägenhet. Och den här lägenheten, tror det eller ej, men den ligger inte på Söder. Så jag kommer flytta från Söder. Och det gör ont i mig, för att jag älskar Söder. Och det här har verkligen blivit min trygga plats här i Stockholm. Men jag kunde bara inte... säga nej till den här lägenheten för att det kändes när jag fick den, för att jag kontaktade då föreningen och sa det att så här, jag behöver hitta en ny lägenhet, en etta eller tvåa.
Och då fick jag alltså den här lägenheten skickad till mig och den kändes bara i magen rätt. Det enda som tog emot var att den inte var på Söder. Men jag ska absolut, absolut inte klaga, för den här lägenheten ligger i Vasastan och den ligger seriöst. Jag fattar inte hur jag kan ha så tur med lägenheten när det kommer till att bo nära mina vänner. Ni vet, nu bor jag ju i samma hus som Emilia och Jennifer. Den här lägenheten, hör och häpna, den ligger då i Vasastan. Och den ligger 2 minuter från Felicia, Filippa och Alice, bara åt 3 olika håll. Så vi alla 4 bor liksom i samma kvarter, vilket är helt sjukt. Och det var också en sån sak som gjorde att jag bara, alltså jag kan inte vara så kräsen och jag kan inte vara så inställd på Söder. Det är inte heller så att jag köper en lägenhet, utan det är ju fortfarande, jag hyr fortfarande. Men kan ni fatta? Jag ska liksom flytta in i min alldeles egna lägenhet. Typ. Och jag tänker också så här. Jag tror det faktiskt var Felicia som sa det. Eller det var Felicia som sa det. Hon sa det att är det någon gång du ska testa ett nytt område så är det ju nu. När du ändå ska inleda ett helt nytt kapitel i ditt liv. Och det är så jävla sant. Och en annan grej som också är väldigt sant är att, som jag tänkte på, det är att ju fler områden som jag testar på innan jag köper en lägenhet, desto bättre. För då kommer jag ju veta vilket område som jag tycker om mest. Och nu har jag ju ändå bott på många ställen i Stockholm. Ni vet ju, ni som har följt med, att jag har ju flyttat som en galning. Och det är också det som är så skönt med det här nya kontraktet, att det är tills vidare kontrakt. Så jag kan bo där hur länge jag vill. Så om jag trivs så kommer jag ju bo där tills jag har råd att köpa en lägenhet. Men man ska aldrig säga aldrig. Jag har ju då som sagt flyttat 6 gånger i Stockholm, så man vet aldrig med mig. Men det är i alla fall min önskan nu att jag ska liksom trivas i den här lägenheten, trivas med att bo själv, få det liksom att känna som mitt och bara liksom vara tillfreds. Och det har jag ju varit, alltså jag har ju älskat att bo här till exempel. Jag hade ju 100% bott kvar här om det inte vore för att jag och Hugo har gjort slut. Så jag är inte bara en galning som vill flytta för flyttandets skull, utan jag har ju faktiskt haft mina anledningar. Så att säga. Men jo, vad var det jag skulle säga? Jag är ju en sån person som börjar prata om någonting, sen dyker upp något annat i mitt huvud och då börjar jag prata om det. Och så glömmer jag av vad det var jag pratade om innan. Ja, med det sagt så, jag tror att Vasastan kommer bli bra. Det känns bara, det är alltid läskigt, för att jag menar, också i kombination med att det är första gången jag ska bo själv, alltså någonsin. Och att jag då dessutom ska flytta till ett område som jag är väldigt obekant med. Alltså jag har hängt väldigt lite i Vasastan. Och jag vet att jag har sagt flera gånger när jag har gått där, bara nej, jag känner mig inte hemma här. Men det är såklart att man inte känner sig hemma på ett ställe man inte bor på eller har bott på. Jag har ju då som vanligt inte fått se den, utan bara fått se bilder. Jag var lite såhär, ska jag visa upp bilderna? Nej, jag ska inte det. Jag ska fan hålla på dem, så kör vi en. Jag ska ju vlogga allting. Alltså det här året, herregud vad jag ska vlogga. Först ska vi åka till Bali, sen ska vi få en ny lägenhet. Den ska inreda, sen kommer våren i Stockholm. Alltså jag känner faktiskt att jag mår väldigt bra just nu. Väldigt komiskt med tanke på att jag startade den här vloggen med att säga att jag var ängslig och orolig. Men det går så här för mig just nu. Det kan verkligen obviously gå från ena dagen till den andra för mig. Men just idag, och när jag sitter och pratar om det här och blir påmind om vad jag har framför mig, så känner jag mig faktiskt väldigt tillfreds och glad. Ja, jag är så tacksam över allting som hände mig nu och alla. Jag hade så fin jul och så fin nyår. Jag tänker förresten att vi ska avsluta den här vloggen med att klippa in lite från nyår, för att jag vloggade nyårsafton lite. Men jag har haft så fin, liksom, fint slut på 2023. Känner mig taggad inför 2024. Det sa jag ju, ja, komiskt, det sa jag i morse i början av vloggen att jag inte kände. Men ja, det går så här. Jag är så tacksam för mina vänner, jag är så tacksam för min och Hugos relation. Och vi bor liksom fortfarande här ihop och allting går skitbra. Alltså vi är bästa vänner och jag är så himla tacksam. Men nu ska jag sluta prata, det var det. Jag tänker att jag avslutar vloggen här faktiskt. Men den är inte slut riktigt än, för som sagt, vi klipper in lite från nyårsafton. Och så ses vi i nästa vlogg. Tack för att ni är här och för att ni kollar. Ni är bäst, puss och kram. Nu ska jag åka och hämta Ingrid på stationen i Kungsbacka. Alltså vi har inte setts på 1,5 år. Det är helt sjukt. Här kommer tåget. Här kommer hon. Gud, vad länge sedan. Ja, det var så länge sedan.
firade 18 år. Det är sjukt. Så ska ni få se resultatet. Lättar du med att smila? Här har vi då resultatet. Blunda en gång. Det blir skitsnyggt. Mm. Det är mycket. De har glaset. Jag har inte så mycket klart med än. Jag ska bara ta läpparna. Läppstift. Ooh, look at her. Och så står jag med här lilla den här bak. Jag bara, statyn. Hello, hello, hello. Alltså de här glasen också. Ja, så är det. Cheers. Vatten är viktigt. Där var det i Det är det.